flipping, flipping, and I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom. Rejält klisterför ut idag. Jag skrapar bort det gamla jag hade på bara och lägger på nytt. Det må vara bökigt att hålla på med klister och kladdigt och grejer, men det är lätt det bästa för att träna i. Det är oftast kanonbett och går lätt också. Var det varmt några dagar nu så att det är riktigt skitigt här, men det gör väl inga, va? Ska vi starta upp den här veckan med lite träning? Eller jag tjuvstartade igår, det är ju tisdag idag så att... Idag är det två pass som gäller. Klassiskt och sen skate lite... Skate med lite impulser på eftermiddagen då, så det blir bra. Så dåligt var det inte här. Ja. Content klockan 10 från mig. Ja. Jag blir check på det. Jag tar ingen betalt utan jag tänker att vi gör det här som en broderlig tjänst. Ja. Kommer man till Östersund där det första man ser Linn Svahn. Far hem igen. Ja. Hej då! Kul att se dig också! Ja, men då får du filma sen då. Får du filma lite sen. Vi ska köra lite intervaller och samtidigt köra test med lite olika mängd fäste och gentemot stakning liksom, vad som går fortast runt en viss bana. Så alltså lite experiment, så därför är jag här i Östersund idag och ska dunka lite intervaller. Så nu har jag anställt Linn till att filma lite under intervallerna. Så det blir bra. Fint väder är det idag då. Men där ska man haft att lägga fäste hemma. Ja, de här är... Jag vet det. Sa att jag skulle inte köpa någon sån här, men... Man måste ju testa skidor hemma. Det blir ju många av alla då. Ja, det blir en väldig hjälp. Och så blir det mer likvärdigt också. Kanske det är ett par även om det är onödigt. Ja. Bra VP! Grymt! Här kommer Jenko, han är den enda som stakar hela vägen in i backen. Jag tror att det kan vara ett genidrag faktiskt. Bra Jenko! Snyggt! Se bra! Se vass ut! Kom igen nu Jens! Bra Jens! Grymt! Jag sa att Jens var den enda som stakar, sen såg jag att han hade skateboardare. Ville gena lite här inne då. Ja, han tröjer ner mig i kanten. Så, start. Sveriges snabbaste tremilsåkare. Eller ja, Sveriges långsammaste, snabbaste skidåkare. Sorry. Han ser riktigt på hugget. Ja, han är grym. Jag ser att han är Sveriges snabbaste, långsammaste skidåkare. Håller du med? Ja, jag tror med mig. 20 sekunder. Den gången ska vi ta en sån här så att det kan bli som en sån här startbild. Bra Jens! Grymt! Ska vi åka ikapp honom? Fan! Det är bra Jens! Riktigt åsarna driv! Okej, nu tror jag faktiskt att det börjar vara sista gångerna här. VP har precis stakat förbi, såg jävligt vass ut. Jag väntar på Jenko. Och det är prime time i stan. Sol som vanligt. Blåser knappt någonting. Okej, lukta. Här kommer Jenko. Alltså, han ser riktigt vass ut när han har
Björn Borg på valet på. Okej, det är inte Björn Borg, men här kommer man. Nu jävlar. Nu ska vi se om man tänder på. Bra Jens! Jävlar vad starkt det är! Ser riktigt bra ut! Kom igen nu Jens! Riktigt bra Jens! Kom igen, det här är bäst i världen! Kom igen nu! Okej, när jag ändå är med på vloggen här då kan man ju tjuvavslöja lite att det kommer ju en challenge då, då mellan jag och Jenko här. Vi hade ju som när det skulle vara 20 000 prenumeranter så skulle det börja, men nu har prenumeranter rullat in. Kanske är det när det blir 30. Ska vi göra en riktig jävla challenge? Nu stakar vi på här, nu ska vi se. Bra VP! Fan vad grym det är! Bra Jenko! Grymt! Snyggt! Kom igen nu, det är bra! Sista av... 6 av 6. Mm. Kan ju säga att... tippa på att de tar någonstans runt 7-10 någonstans. Man märkte att det var lite... lite... lite slitet. Krispigt nu va? Ja, jag vet inte. Jag tror ändå var det ganska bra förhållanden. Ja, de har varit vassa. Fin dag. Det är inte små pojkar. Nej, det är det inte. Det är hög klass på de här. Jag gör mitt sista klipp nu. Jag gör mitt sista klipp nu för dagen. Det lät dramatiskt. Jag vet. Och sen det jag, när jag försökte få på den så stod jag ju så här. Bara, vad fan, den funkar inte den jäveln. Och jag ska fan hitta den och klippa in så de får se. Och vad snygg man var då. Och så står du och kisar. Man står ju och kikar kameran på och sen ser man hur ful man är efteråt. Och så kom jag skrev så här, är jag verkligen så här ful? Ja, men man blir ju brydd. Ja. Fan, det skulle ha varit bronsig. Med en guld. Påskare. Mm. Fin. Mm. Titta vad jag fick då, William. Choklad. Vet du vad du kom efter? Vad fick Ville då? Vad är det där? Tivolistång. Vad är Tivolistång för något? Ja, det var ju bra mycket godare med en sån här. God morgon. Torsdag morgon är det. Jag vet inte om jag var riktigt tydlig igår då, men vi körde ju alltså ett litet experiment, ett test med lite olika mängd fäste och stakning, liksom kolla vad som gick fortast. Vi körde 6 var på en slinga som var 2,8 km och sen tittade vi lite vilka partier under den här banan som gick fortast med vilken typ av skida och sådär då. Så att det var intressant. Och jag stötte på Lin Svan när vi kom dit, var därför hon fick uppdraget att filma lite grann. Så det var väl alldeles utmärkt att hon var där. Fick vi lite film på det också. Vi ska försöka kolla om det går att få till en fin skartur. Om skaren håller. Så att det är vad jag har på plan idag. Här kommer man hem från träning och sen hittar man ett paket glassbåtar på bron. Vem har varit hit med dem? Jag vill veta vem som har varit hit med de här. Riktigt gött i alla fall. Mm. Fina grejer. Sätt den här bort. Gör det. Ska vi se om vi får någon fisk den här helgen. Skulle inte tro det va? Där ska vi ner och vara. Vad var det för fisk? Abborre. Abborre. Klart ämne ska få fisk. Fick du en till? Svin. Vad säger han? Stor? Nu ligger du sig i stola.
Har du bestämt dig? Ja, det blir kycklingssallad. Blir det? Ja. Jaha, ingen kebab? Nej. Nej, bara för att jag tog fram kameran. Nej, för du ville inte. Jag? Du ville i fredags, men inte idag. Jag håller på att vela här om vi ska beställa kebab eller göra sallad. Två helt skilda saker. Har sprungit lite grann. Idag är det söndag också. Så påskhelgen är snart slut. Så det har varit en trevlig helg faktiskt. Har inte hänt så jättemycket ändå, förutom att vi fiskade lite igår då och sådär. Åkt lite skidor och gött oss. Vara hemma bara. Ja, nästa vecka ska vi till Kalix på SM. Så då ska vi damma av de sista tävlingarna för i år då. Så det ser vi mycket fram emot. Så med det sagt så är denna veckas vlogg slut. Och kom ihåg att gilla videon och prenumerera på kanalen. Så syns vi nästa vecka uppe i Kalix. Jag har ditt avslut nu. Nej, men prassla in det, hör du, medan jag... Ja. Nej, men jag avslutar. Jag är klar redan, så vi hörs. Hej då!